Då gör vi så här. Det får ju symbolisera sammanfattningen då. Ja. På den här första modulen. Jättekul att du är med oss. Nu så tittar vi tillbaka på den här modulen. Och vad kan vi säga om den här om vi skulle sammanfatta den? Ska vi börja lite uppifrån och ner och gå igenom de olika ämnena vi har berört kanske? Och e-learning som sagt, jättebra för dig att kunna ta till dig där du vill, när du vill. Repetition är kunskapens moder. Ja, det var ju därför vi gjorde den här kursen egentligen. Det var därför vi gjorde den och vi kände ju att det här kommer bli ett lyft. Vi är helt övertygade. Det är naturligtvis, vi bryter lite ny mark. Det blir alltid någon som tittar, men ska vi inte träffas och sådär. Men vi ska göra det också. Men det här är för att du ska kunna lära dig. Bästa sättet att lära sig och behålla att över spela tiden. Gång är ju faktiskt att spela mycket gång och jag skulle säga, repetera. Det finns inget annat sätt. Nej. Du kan inte köpa en gång och gå på en kurs och sen vara färdig, utan du måste öva. Så här detta tycker vi är det bästa sättet att lära sig att spela gång. Absolut. Och vi vet vilka vi är. Ja. Vår bakgrund. Det kan vara kul för dig att känna till vad det är för filurer som sitter där och delar med sig av. Och vi tror också att det här gången har ju bara börjat. Alltså vi är någonstans mitt i nu. Framtiden ligger för oss. Vi kommer att se mycket. Ja, det kommer hända mycket. Alltså det har hänt mycket sedan 2008 när det egentligen startade på riktigt det här. Det kommer bara accelerera hastigheten när det sprids. Du kommer ju vara med på den resan. Ja. Du är ju den som kommer bygga det här för framtiden. Så är det. Så det är jätteroligt att göra det tillsammans. Varför vi spelar på gången? Ja, det tänkte jag. Din sammanfattning var jättebra. Det känns bra. Det känns bra. Ja. Men det är ju viktigt, tycker jag. Eller det kan vara bra om man har möjlighet att gå och lyssna på olika gångspelare. Ja. Uppleva hur andra spelar på gången. Det kanske skiljer sig lite olika. Man får upplevelser. Går på ganska mycket gångavslappningar så du får upplevelser av gången. Det tror jag är jätteviktigt. Du måste göra det till din upplevelse. Det är så jag broderar ut med massa ord, bla bla bla. Ja. Det är för att jag har upplevt någonting som jag sedan har satt ord på. Och då blir det liksom min upplevelse. Mm. Och det är samma sak för dig. Att du måste, som Jimmy säger, bra grej. Gå på mycket gångavslappningar. Mm. För att få den erfarenheten eller upplevelsen. Och spela mycket gång. Mm. Och sammanhang, ja, kanske enkelt för dig som är yogalärare. Ja, då spelar du för yogalärare. Är du frisk och svettig killen eller tjejen så kanske du väljer dem. Är du lärare så kanske du kan införa det i dina klasser på något sätt. Mm. Eller om du är massör. Börja med att hitta kanske någonstans i ditt liv idag där det skulle kunna passa att spela gång. Var nyfiken. Mm. Testa nya saker. Ja. Om inte annat så kommer vi gå igenom längre fram i kursen hur du kan hålla gångbad. Och då behöver du inte ha någonting idag där du för in gången, utan du skapar något nytt gångbad. Men du kan också föra in det kanske på något naturligt sätt där du är idag. Och Don, pappa, det är mycket av det som vi lär ut. Vi är oerhört tacksamma att vi har haft honom som mentor. Och jätteglada att kunna få föra hans kunskap vidare till dig. Ja. Och du kanske tar den vidare sen i nästa steg. Mm. Så att honom har berättat lite grann om. Och allt som han har gjort. Med begrepp, gång master training. Du blir aldrig färdig. Det kan man säga. Nej. Du kommer aldrig bli en gångmästare. Utan man brukar säga, you're a gång master in training. In training. Ja. Så de här stegen, man kan ju vara olika duktig på de här. Man kanske kan någonting i de flesta av de här. Men på vissa kanske man är nybörjare. Och vissa kanske man är jätteduktig och så vidare. Va? Men man blir aldrig färdig, utan det är en resa man gör. Det är en resa man gör. Mm. Och det är inget självändamål i sig att man ska nå hela vägen. Det kanske blir så att du kanske blir journeyman i någonting. Du kanske blir den som lär andra en specifik kan. Du kanske blir den som håller kurser i spiritual free jazz. Jag vet inte. Mm. Men det är det som är så spännande. Nu sätter vi en boll i rullning. Och ja, det kan ta vägen var som. Ja. Sen så måste du ha en gång också, har vi pratat om. Symfonisk, planet, tam-tam och kan man väl, alltså tam-tam är ju egentligen inte bara de med välkant som är tam-tam, utan det är egentligen alla som är platta. Stämmer, ja. Som är tam-tam. Mm. Så. Vad jag tycker som en första gång, om man nu ska välja en första gång, så Paistes gångar är ju bra. Du får ju ofta frågan, alltså vilken gång ska jag välja? Ja, men så är det. Vilken gång ska jag köpa? Och saken är den att det var ju som vi sa tidigare där, att det var Yogi Bhajan som förde gångarna in i väst egentligen på det sätt som vi använder dem och undervisar i här. Mm. Han
hade en 28-tums symfonisk pajstegång när han undervisade i början. Med Tai Loi-tecken. Med Tai Loi-tecken. Det var hans första gång. Ja, det här är lite mindre. Eller första gången ja, där han använde när han kom där i slutet av 60-talet. Till och med på den här bilden här bakom så kan man ju se det. Så det tycker vi är en väldigt... Jag håller alltså, där ser man, om man tittar noga. Mm. Så det är en väldigt, väldigt bra gång att börja med tycker jag. 28-tums symfonisk pajstegång. Men det går givetvis också bra med andra. Pajstegångar rekommenderar jag i första hand. Jag har väldigt bra erfarenhet av dem. Ja, de rekommenderar också pajstegångar. Ja. Även om det finns naturligtvis olika leverantörer av olika typer av gångar. Men storlekarna där får man ju tänka lite på hur man ska använda. Alltså nu ska du ha ett dubbelställ med 2,38. Hur ska du hänga upp och hänga ner dem? Mm. Om du kan inte klättra på stegen med gången. Det måste vara två stycken och så vidare. Så att, ska du spela handhållen? Ja. Ska du åka runt med gångarna eller har du en lokal där du kan hänga upp den och ha den hängande? Ja, det är lite sådana saker man får tänka på, men en 28-tum, den funkar att transportera. Ja, den funkar och det är bra ljud i den. Ja. Och ska det bli en sån som åker land och rike runt? Det har vi i stor erfarenhet. Ja, då ska du ha gångar som man kan packa, som man kan transportera i det transportmedel som du har. Om det är så att du åker bil eller om du åker vid tåg och så vidare. Då kanske man ska köpa lite babushka. Man köper en 38, en 36, en 34, en 30, en 32 eller en 28. Och så kan man lägga dem i varandra med skydd emellan dem. Så att fundera lite grann på användningsområdet. Men 28. Kanske är du ute hos andra som spelar och du kan se okej, hur lät den där gången och så vidare. Och så kanske du får något, men den där känns perfekt, den vill jag ha. Ja, men då är det rätt, köp den. Ja. Men vet du inte så, ja men det är en bra start. Och vi kommer också framgent här att alla de planetgångar vi har så kommer vi att spela in dem. Så du kommer kunna lyssna på dem. Och du hade ju en planetgång, din första, en 28-tums Jupiter, så att känner du en dragningskraft mot en planetgång, då behöver du inte köra en symfonisk, utan kör på den du brinner för och känner för, så att säga. Och jag hade en gång en klubba i 5 år. Ja. Så där med klubbor också kan man ju, det kom in ganska sent i min gångkarriär, så att säga. Det ger en extra dimension, men det kommer så långt, som vi säger, med bara en klubba. Ja. Och en klubbs tekniker som vi kommer prata om i nästa modul. Pajster har ju en modell för rekommendation av klubbor. Men vi brukar använda M3-klubban till alla gånger egentligen mellan 22 och 38 tum. Ja, den är bra, den ligger bra i handen, den är lätt och så vidare. Ja, både viktmässigt och ljudmässigt sen. Kan det vara bra, särskilt om man har en lite större gång, kanske ha en lite större klubba för att få fram de lite dovare tonerna och så vidare. Då, men, ja, M3-klubba. Mm. Och för att kunna göra i och för sig alla tekniker som vi lär ut fram i kursen här, så är det vissa tvåklubbstekniker. Det kommer in på två, så ska du köpa upp det så köpa upp det på. Köp två M3-klubbor i så fall. Ja, det var sammanfattning av första modulen. Men här, nu innan man går vidare till modul 2, så kommer man få göra ett litet kunskapstest på det vi har gått igenom här också. Och det är också någonstans för pedagogikens skull, att liksom, vad av det som vi har sagt har fastnat, kan vi liksom lyfta upp det. Så test med nästa grej. Ja. Och i modulerna framöver där vi också har praktisk träning, så kommer det också bli andra typer av uppgifter. Man ska göra viss tid av träning och så vidare innan man går vidare till nästa modul. Men det här har varit en teoretisk modul och det blir ett teoretiskt test. Ja. Tack. Tack så mycket.